Hej, idag tänkte jag visa en enkel dagslända. En torrfluga. Det här är en imitation som efterliknar både typ en kläckande och en färdig slända. Du kan binda den i mängder med olika storlekar. Jag binder den från storlek 18 upp till storlek 12 ungefär. Men ungefär runt 16-14 funkar rätt så bra för. Till exempel Baeti i storlek 14 för gul forslända. Upp på 12 så är det typ stor vassslända. Eller av Vulgata eller Danica då till exempel. Men vi sätter igång. Dagens fluga binder jag på en Hanak. En H130 BL. Väldigt läcker torrflugekrok. Så den passar bra. Lite tunnare, godset lätt, hullinglös, stark. Ja, funkar bra till framförallt just som man säger duns eller kläckare. Det är en perfekt torrflugekrok då. Jag kör en tråd från Techstream. 6-0, det är den som jag använder i stort sett nästan till alla mina flugor. Jag går ungefär så att jag har att tråden vilar precis över förbi krokspetsen då. Sen använder jag en ny CDC här, riktigt schysst. Lite dyr men jäkligt läcker. Det här är Barred CDC i färgen oliv. Och det jag gör är att jag tar längst ner på stammen, så tar jag några enstaka fibrer och rycker loss. Detta blir som till stjärten då. Så att egentligen, den blir väldigt mjuk i stjärten, men så att den passar väl kanske bättre just för kläckare om man inte vill ha styvare till exempel Mayfly Tails eller man tar från någon målarpensel eller någonting. Sen sparar du resten av fjädern. Man tar bara loss lite av fibrerna och så sparar resten av fibrerna för den ska vi hackla i fronten med sen då för att bygga upp vingen till exempel. Som kropp så använder jag mig av Polish Quills. Hand-stripped Peacock Quills. Och här kan man ju bestämma då lite vilken färg man vill ha, vad det är man imiterar. Till exempel oliv eller golden olive för Baetis till exempel. Eller om man kör en gulare variant för gul forslända. Eller bruna. Det är lite vad man känner för, vad det är man ska imitera dem. Sådär. Här är ett tips. För att de ska hålla bättre och sitta bättre så använder jag mig av någon typ av superlim. Så då kommer quillsen sitta betydligt bättre än till exempel om man råkar få någon fisk med lite vassa tänder. Sen är det bara att linda kroppen. Det jag gör också är att jag bygger upp kroppen så att den blir lite taperad med bindtråden så att man får den här typiska taperade dagsländekroppen. Jag lämnar en par millimeter fram för att jag ska bygga upp framkroppen om man säger så, thoraxet, innan jag hacklar också. Och här använder jag mig av någon finare dubbing. Jag använder mig faktiskt av Senior Laser Dub för att den har lite gött lyster i sig. Färgen Light Olive till just den här varianten. Men det kan man också välja då vilken typ av
dagsrända det man ska imitera då till exempel. Väldigt lite dubbing tar man bara just för att bygga upp. Som sagt en liten bulle här då. Som ger lite ökad flytkraft också. Plus att det är lite lyster i den här dubbingen, vilket jag gillar då. Det blir jäkligt läckert. Sen tar vi den här CDC-fjädern. Skalar den lite sådär. Och binder in. Och sen är det bara att hackla. Det här behöver det inte vara så... Så jättenoga, för det rättar man till sen. Det gör att jag stryker fibrerna både bakåt och lite uppåt. Jag vet att Mark Pettersson använder den här tekniken till sina dagsländer. Det som är schysst med den här Barrel CLC är att det ger ett riktigt schysst intryck jämfört med vanlig CLC. En vanlig CLC funkar lika bra. Så när flugan är färdig så dra upp fibrerna och håller dem bakåt. Gör 3-4 varv. Och knut avslutar. Så där. Sen är det bara att klippa av här. Nu ser den ju lite yvig ut och det gör ingenting. Det är bara bra, men jag drar gärna ner lite av fibrerna så att den inte blir för yvig. Så där ungefär. Då är den färdig. En väldigt enkel och otroligt effektiv dagsländ imitation som imiterar ja, typ en nykläckt, även en färdig dagslända då. Riktigt läcker. Och som sagt enkel att binda. Kör på!